Hej paisanos! Det här är Super Mario Bröderna Super Show! With the Mario Brothers and plumbing's a game. We're not like the others who get all the fame. If your sink is in trouble, you can call us on the double. We're faster than the others, you'll be hooked on the brothers. So hang on to your seat. Get ready for adventure and remarkable feats. You'll meet Koopas and Troopas, the princess and the others. Hanging with the plumbers, you'll be hooked on the brothers to the brim. Kan du koppla in kontakten till min pizzaförvandlare? Betraktar det som inkopplad, Mario! Okidoki! Bara köra igång pizzaförvandlaren! Okej, gudskänk, tack! Du, Mario! Någon ringer på dörren! Jag hör inte! Ja, nu har du själva fasen. Kan du göra mig en tjänst? Stäng av den där apparaten, ingen hör något! Jag sa att jag inte hör något! Du Luigi, det ringer på dörren! Öppna! Jättekul! Lägg av och sura, man skulle kunna tro att du har träffat med Cher eller något! Hej, hej, kul, kul, hej! I miss you, baby! Det är Cher! Wow, den lilla ungen, kort hår och tandställning har verkligen vuxit! Hej, Cher! Du måste blanda ihop mig med Sonny. Hej, Luigi! Hej, Mario! Wow, kommer du ihåg oss? Nu skulle jag kunna glömma. Duschen driver fortfarande diskmaskinen. Nu skippar vi dödsnacket. Jag har bokat tid för att ta bort en finne hos min plastkirurg. Håller ni ett öga på Pucci? Ja, det är klart vi gör. Kostar inget. Vem sa något om pengar? Ses. Här, håll under här. Hör på, kär. Kan jag få en autograf? Sitt nu. Har du någonsin sett en pizza förvandlare förut, va? Kolla! Hej! Mario! Kolla här! Jag fick Chers autograf! Precis här! På mozzarellan! Mario, vad håller du på med? Jag står här och viftar med svansen! Konstigt. Jag tyckte jag hörde. Åh, nej. Jag hoppas att hundfarten är ledig idag. Yo, yo, it's the Mario Brothers. And plumbing's the game. Found the secret water zone while working on the drain. Lend the princess a hand in the mushroom land. Join the action with the plumbers. You'll be hooked on the brothers. Now, evil Koopa and his troopers are up to misbehaving. They kidnap the princess. Mushroom land needs saving. Abusing and confusing. Everybody discovers they can't help but be hooked on the brothers. Sida nummer 221. Snövärlden. Vi var blå av köld och bleka av hunger. Kopakan och hans horder hade jagat oss i dagar. Oj, Johan Mia! Jag blåser bort med hull och hår! Vidbränd lasagne! Jag har fått nog! Jag har fått nog! Jag är trött på att Koopa jagar oss från värld till värld! Jag vill åka hem! Jag håller med den här gången, Luigi!
som slåss och fly från Koopa har förlorat sin charm. Jag saknar Brooklyn. Mario, du skulle ha talat om det. Om du har sån hemlängtan ska vi komma på något sätt så du kommer hem till Brooklyn. Det enda ställer de där avloppstöntarna ska till. Är nere i min fängelsehåla. Efter omstrutt berinna mongoler. Det väl grabbar, det är helt kört nu. Hey, vad är det för en grej? Vänta, det kan vara farligt. Ser ut som om töntarna äntligen var kloka nog att falla från mig. Här måste någon verkligen duktig rörmokare jobbat. Och jag menar duktigare än duktigast. Den duktigaste rörmokaren på jorden! Thore Mustacholli! Kan det vara möjligt? Det är Salvatore Dragnotto! Känner ni den här snubben? Varenda en i Brooklyn känner Sal, rörmokarnas rörmokare. Avloppens konung, rörens kronprins. Men han försvann. Just det, Bambino. Jag har varit fången i det här galna svampkungadömet i 13 år. Men nu har jag äntligen hittat en väg ut. Den här kartan visar på ett avloppsrör som går raka spåret hem till Brooklyn. Brooklyn, hem, juva hem! Oh boy! Visa oss hur vi kommer till röret! Jag kan inte visa er någonstans, inte förrän vi kommer förbi det där! Wow! Ja, då stannar vi här förmodar jag. Ni ungdomar ger upp för enkelt. Om jag fick lite hjälp kan jag avsluta jobbet att leda in en underjordisk flod i ett rör och använda vattenkraften till att slå hål på den där vägen. Ni måste hjälpa honom så ni allihop kommer till Brooklyn. Du och Flugis kan väl komma med oss? Va? Nej, mitt folk behöver mig. Men det här är er stora chans att komma hem. Och jag vill att ni tar den. Jag menar det, Mario. Ni har redan hjälpt mig mer än jag förtjänar. Åk hem. Sluta snacka! Vi måste jobba! För mod utan jämförelse. För tapperhet bortom all beskrivning. Prisar jag denna stora hjälte, den överlägsne djävul. Jag! Kofakan, den magnifika! Om jag inte förtjänade den här skulle jag inte ens ge den till mig. Ett för mitt bröd, Kofakan. Ja, ett bröd för mig. För jag gör mig av med prinsessan och hennes kompisar allihopa på en gång. Kolla på mig, äckel. Vidrigen och het, jag har fruktansvärda nyheter. Prinsessan och morgbröden har kommit undan. Förlåt? Och med gråterna? Koppa back, det är dags för en attack. Upp på strutsarna. Det där borde göra suset. Gör för tjänsten! Håll tummarna! Avloppsröret till Brooklyn. Sist ner i grottan era gästför. Det är flytande lava.